Hej, jag heter Marianne Andersson och jag är pastor i Philadelphia Vidsel. Vi har precis startat samtalsgrupper kring den här boken Orubblig, skriven av Lisa Bevér. Och under rubriken är Att hitta sanning i ett universum av åsikter. Sen har jag då valt att lägga ut kortare klipp som reflekterar över de här kvällarna. Men det bästa är om du kan komma och vara med på hela undervisningen, då även min man Robert och min vän Erika med och undervisar. Sen så samtalar vi utifrån det vi har studerat och prövar våra tankar mot det vi har hört och läst. Lyssna här vad det står i Romarbrevets 3:e kapitel och vers 4. Även om varenda människa ljuger så talar Gud alltid sanning. Det står ju i skriften, man ska se att du har rätt i allt du säger och att du segrar när man anklagar dig. Det här är en ganska utmanande text idag. Och de flesta av oss, de tycker inte om att höra, vad var det jag sa? Men när det gäller Gud och allting som Gud har sagt så kommer det visa sig att det är sant, det är rätt. Och det här är ju å ena sidan någonting väldigt bra. Det blir ju en hjälp om jag vill ha något stabilt och hållbart. Då kan jag ju bygga mitt liv på det Gud säger för att det är sant. Och det kommer inte att ändras. Men det blir ju samtidigt en stor utmaning om jag märker. Ja, men jag har andra åsikter och jag tycker någonting annat. Jag har en egen sanning. Och om inte den stämmer med hans eviga sanningar så utmanar det ju mig. Jesus, han säger, jag är sanningen. Och Guds ord undervisar oss att han förändras inte. Men det är många idag som tror att sanningen, den är flytande. För att samhället förändras ju och kulturen ändras. Så att sanningen följer ju som med och ändras efter det. Nej, det är enligt Guds ord. Sanningen står fast. Och det är vad Gud har sagt. Det är klippan Kristus. Nu får vi ha vilka åsikter vi vill. Och vi har en fri vilja att välja hur vi vill leva våra liv. Men det kanske inte är säkert att de åsikter jag har och den grund jag bygger på, att det matchar med det som är evigt säkert. Alltså det som är sant. Och det är det vi försöker att ta reda på i den här kursen. Och vet, Guds sanning, den är aldrig menad att vara hård. Men den kan ibland vara svår när den utmanar oss på våra åsiktspunkter. Men den sanning som vi finner i Guds ord, den är tänkt att beröra våra hjärtan och förvandla våra tankar och våra liv.